فاعلم أنه لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Idag så kommer jag hålla en föreläsning som handlar om ett väldigt viktigt ämne, och det är där jag ska försöka besvara en fråga. Och det är en av många föreläsningar som jag har haft som handlar om existentiella frågor. Jag har försökt besvara under de här föreläsningarna olika ämnen som är väldigt viktiga för varje människa. De frågor som jag har tagit upp är: vad finns det för bevis för att Gud existerar? Jag har talat om vem är Gud. Jag har även talat om vad är meningen med livet. Och jag har försökt besvara frågan: vad händer efter döden? Idag så kommer jag att tala om ett annat väldigt viktigt ämne. Och det handlar om varför det existerar ondska. Varför finns det ondska i världen? Som ni märker, de tidigare frågorna har mer handlat om, har varit mer frågor som har varit bekräftande för islamisk teologi. Saker och ting som är relaterade till islamisk teologi för att bekräfta att Gud existerar, bekräfta vem Gud är, bekräfta vad meningen med livet är, bekräfta vad som händer efter döden. Medan den här föreläsningen handlar om en invändning som brukar användas mot att Gud existerar. Frågan som ställs, som jag kommer försöka besvara idag, handlar inte bara om det som ett motbevis, eller så som folk lägger upp det som ett motbevis mot att Gud existerar, utan frågan är generell. Det vill säga, varför existerar det ondska? Och anledningen till att jag ställer frågan på ett så generellt sätt är för att visa att problemet med ondska, eller ondskans problem, är inte bara ett problem för de som tror på Gud, utan det är ett problem för alla människor, oavsett vilken trosövertygelse, filosofi, religion eller liknande som man följer. Anledningen till det är att ondska är en verklighet. Ondska existerar i världen, det är ingenting man kan komma ifrån. Sen har människor olika religioner eller trosövertygelser eller trossystem som de följer eller liknande, där de försöker förklara varför ondskan existerar. I föreläsningen kommer jag inte tala om de olika religionerna som existerar idag, hur de förklarar ondska. Skulle jag gå in på det så skulle det bli alldeles för brett. Utan istället så tänker jag begränsa det till att tala om hur muslimer ser på ondska och även hur ateister ser på ondska. Anledningen till att jag specificerar just ateister och muslimer är att ateister, det är oftast de som brukar ställa den här frågan som något sorts motbevis för att Gud existerar. Medan folk som har andra religioner brukar sällan ställa den. De kan ställa sig själva den frågan och försöka besvara det, men de använder det inte som ett sorts argument mot någon annan. Därför är det viktigt att man kan lyfta fram den här frågan även från ett ateistiskt perspektiv. En annan anledning till att jag tänker ta upp det från ateistiskt perspektiv och från muslims perspektiv är att jag själv är muslim och jag doktorerar i islamisk teologi och även om ateism. Så att det är de två sakerna som jag har mest koll på. Jag har inte koll på hur till exempel judar ser på ondska, eller hur buddhister ser på ondska, hinduer ser på ondska och så vidare. Det skulle vara alldeles för brett att jag skulle gå in på det, och det är inte någonting som är min specialitet, utan det som jag är mer specialiserad med, det handlar om islam och om ateismen. Men även så läser jag många kristna böcker som handlar om det. Jag kommer citera vissa kristna teologer under den här föreläsningen också, och hur de har besvarat saker som har med ondska att göra. Och sista anledningen är att i Sverige så är ateismen utspridd. Och även om många kanske inte tillskriver sig ateismen, så är den ateistiska världsbilden som folk har har ofta satts som grunden. Och det är oftast den som lärs ut, eller det som folk lär sig i skolor och så vidare. Man har gjort den till grunden. Så att tro på en religion, det går ifrån den här grundprincipen som då ska vara ateism, att man inte tror på Gud. Därför
att det är så pass utspritt och att många personer när de lär sig i skolorna och så vidare, så lär de sig många av de här frågorna på ett religionskritiskt sätt, så är det viktigt att man tar upp det även från även hur ateister ser på själva saken. Ateister brukar ofta ta upp den här frågan, och det är en av de vanligaste frågorna de brukar ta upp för att förneka Guds existens. En av de kändaste ateistiska filosoferna under 1900-talet, han hette Anthony Flew. Han var ateist i ungefär 50 år. Han var filosof, professor inom filosofi, och ansågs av många att han var den andliga fadern, så skulle man kunna säga, för ateismen i vår tid, i modern tid. Han sa att huvudanledningen till att han blev ateist, och till att många av de som var runt omkring honom blev ateister, det var på grund av ondskans problem. Även fast han i slutet av sitt liv lämnade ateismen och blev deist istället, så är det han sa här väldigt viktigt, eftersom han hade en så pass hög status bland ateister generellt. Även den amerikanska ateistiska filosofen Michael Tooley, han kallar ondskans problem för ateismens huvudargument. Och den kände ateistiska filosofen Michael Ruse, han hade en debatt med en kristen apologet som heter Fazel Rana. Och han sa att anledningen som gör honom ateist, och det här är vi snackar en professor inom filosofi och en av de kändaste ateisterna som lever idag, så att anledningen till att han är ateist är just ondskans problem. Och även den kända ateistiska filosofen Michael Martin, han har skrivit en av de kändaste ateistiska böckerna, Ateism, en filosofisk förklaring, som är en av de kändaste böckerna som skrivits. Det skrevs på slutet av 1900-talet. Han delade upp sin bok om ateismen i två delar. Den ena delen handlade om att kritisera de bevisen för att Gud existerar. Och andra delen, när han ska komma som bevis för att Gud inte existerar, så kom han bara med ett bevis, och det var ondskans problem. Därför märker man att ondskans problem är ett utav de kändaste argumenten som ateister använder sig av. Ateistiska apologeter, om man ska säga, eller filosofer och liknande, de brukar ständigt ta upp det här problemet. Så om man lär sig hur man ska besvara det problemet, så har man lyckats besvara ett av de absolut viktigaste argumenten som ateister kommer med. Så det är väldigt viktigt att man studerar, lär sig och försöker verkligen förstå den här grejen på riktigt. Och det är inte bara så att det är ateistiska filosofer som tar upp den här frågan, utan det är även någonting som vanliga ateistiska lekmän ofta tar upp. Och ni kanske har hört det i Sverige, att när man pratar med folk så säger man till dem, till exempel, om man pratar med dem om Gud eller liknande, så brukar de nämna, men varför existerar det? Ondska. Och det var en kristen apologet som heter Lee Strobel som gjorde en undersökning i USA som just handlade om vad den vanligaste invändningen folk brukar ha mot Gud är. Och då var det just det vanligaste som folk nämnde var just ondskans problem. Så det är någonting som är väldigt utspritt. Och därför uppmanar jag alla de som lyssnar, som är muslimer, att man lär sig och verkligen försöker förstå det som nämns idag på föreläsningen, även fast man skulle kunna gå in på det mycket djupare, för det kommer underlätta väldigt mycket när man hamnar i diskussioner med ateister eller liknande. Och jag hoppas att de som lyssnar som är ateister eller agnostiker eller liknande och lyssnar på föreläsningen kan dra nytta och förstå att det här problemet är inte ett så stort problem som de ofta försöker få att framstå som. Den här frågan kan ställas på olika sätt. Vissa ställer den på ett djupt sätt. Som jag nämner, vissa av de här filosoferna och liknande, de skriver långa böcker som handlar om det här, och de går in på den här frågan på ett väldigt djupt sätt. Medan vissa personer nämner det på ett väldigt ytligt sätt. De säger, om Gud existerar, varför finns det ondska? Bara som någon sorts retorisk fråga. Och det här märker jag att det är mycket vanligare i Sverige. I Sverige så är det ganska ovanligt med djupare teologiska diskussioner. Man tar upp religion ofta i media och liknande, och man pratar om olika saker som har med religion att göra, men det är väldigt sällan man i det offentliga rummet tar djupa teologiska debatter, att man talar om bevisen för Guds existens. Hur ofta är det man hör om det till exempel i debatten i Sverige? Väldigt, väldigt sällan. Man tar upp saker och ting
som man skulle kunna kalla som mer som bifrågor eller sidofrågor, som nu man talar väldigt mycket om böneutropet. Ska man ha böneutropet i en moské borta i Växjö eller inte? Ja, när man pratar om en mindre fråga, man pratar inte om själva huvudfrågan. Varför vill muslimer ha böneutrop? Därför att de tror på Gud. Okej, varför tror de på Gud? Den frågan tar man väldigt sällan upp. Därför har det lätt, och även i skolor och så vidare, eftersom de är så pass sekulära i Sverige, så är det sällan folk är vidare teologiskt skolade i Sverige och egentligen är så insatta. Så ofta när man talar med folk i Sverige så talar de om det på ett väldigt ytligt sätt, trots att den här frågan är mycket djupare och den har besvarats så pass många gånger. Det är många som inte ens känner till det. Jag ska ta ett exempel. En person som heter Barry Whitney, han har skrivit en bibliografi för alla de böcker och uppsatser som har skrivits om ondskans problem. Okej. Mellan år 1960 till år 1990. Alltså 60, 70, 80, 90. Väldigt kort tidsperiod. Han räknade i bibliografin att antalet böcker som har skrivits på engelska om det här ämnet är 4200 böcker och uppsatser. Det vill säga att det är ett ämne som det har talats väldigt, väldigt mycket om. Så ibland när folk ställer den här frågan så får de det att se ut som att de är första som någonsin har ställt den här frågan. Eller de tar upp ämnet som att det aldrig har besvarats. Trots att det har skrivits om det fullt med böcker och uppsatser och man har svarat på det på ett väldigt omfattande sätt, så märker man att folk klangrar sig fast vid det här som om den aldrig har besvarats. Och den här frågan i sig, när man försöker använda det som en invändning mot Guds existens, så är det är en väldigt gammal invändning. Det är den första som är känd att han tog upp den på ett logiskt sätt, är Epikurus, en av de grekiska filosoferna som levde för över 2000 år sedan. Och sen dess har den besvarats och böcker har skrivits och man har tagit upp det och föreläsningar hålls och debatter har hålls och så vidare. Men som sagt, det är någonting som dyker upp gång på gång på gång. Och en av anledningarna till det är att det är ett känslomässigt problem. Det innehåller en logisk del och det innehåller en känslomässig del. Att själv bli drabbad utav ondska, eller man har en släkting som blir sjuk eller liknande, det är väldigt känslomässigt och det är någonting som är jobbigt rent känslomässigt. Sen att själva problemet, det logiska problemet som man försöker ta upp, har besvarats, det är någonting som folk kanske inte lägger vikt vid då. För att det just har tagit så pass mycket på deras känslor och så vidare, så det får folk att glömma bort helhetsbilden i det här. Toj, låt mig gå in först och tala om ondskans problem från en ateistisk synvinkel och sen ska jag ta upp det från en islamisk synvinkel. Ateister är vana att ställa frågan om ondskans problem, varför existerar det ondska, som ett sorts motargument mot att Gud existerar. Men det är sällan de är vana att få frågan tillbaka till sig själva. Okej, varför säger du att ondska existerar? Eller vad menar du? Hur kan din världsbild förklara ondska? Det är väldigt sällan de ställs den här frågan tillbaka. Och det är viktigt att man ska kunna göra det också. Och här tänker jag ta upp varför ondskan blir så problematiskt i enlighet med en ateistisk världsbild. Jag tänkte ta upp två stycken citat först som jag kommer basera på varför det är så komplicerat. Det är ett citat utav en av de kändaste ateisterna i vår tid som heter Richard Dawkins. Han säger: universum som vi observerar det har just de egenskaper vi kan förvänta oss. I grunden finns det ingen design, inget syfte, ingen ondska, ingen godhet, ingenting förutom skoningslös likgiltighet. Richard Dawkins säger att det finns ingen ondska, det finns ingen godhet, det finns inget syfte. Allting som vi ser runt omkring oss är bara skoningslös likgiltighet. En annan känd ateist som dog för några dagar sedan, som ni kanske hörde om, Stephen Hawking, en känd fysiker. Han säger att människorasen är endast ett kemiskt skum på en mellanstor planet som cirkulerar kring en medelstor stjärna i utkanten av hundratals miljarder galaxer. Vi är så obetydliga att jag inte tror att universum existerar, att man inte kan tro att universum existerar för vår skull.
Det är som att säga att jag kommer att försvinna bara för att jag blundar. Människan egentligen är ingenting i en ateistisk världsbild. Universum är enormt stort. Jorden är bara en liten planet som cirkulerar kring en medelstor stjärna. Människan är ingenting förutom utvecklade djur. Så att se problemet med ondska i den här världen blir väldigt problematiskt. Varför? När man säger varför existerade ondska, man ställer sig den här frågan, så ställer man sig frågan baserat på att man anser att livet har ett värde. Att det finns ett värde, att det inte borde vara på det här sättet. Människan borde inte lida. Människan är mer värd det och liknande. Medan, som till exempel Stephen Hawking säger, att människan är bara slumpmässigt som har dykt upp, en kemiskt skum som finns ute på en planet. Att se att det ska vara något specifikt värde med det, det går egentligen inte ihop med en ateistisk världsbild, att man ska se det som ett problem. En annan grej är att, så som Richard Dawkins säger, att det finns ingen objektiv godhet eller ondska. Man kan tycka att någonting är gott, eller man kan tycka att någonting är ont. Men i sig, är det gott eller är det ont för alla, att alla kan vara överens om det? Så nej. Människan, lika lite som man kan säga att en schimpans när attackerar en annan schimpans har gjort någonting ont. De är djur. Eller man säger att lejon attackerar en antilop för att få mat. Har den gjort någonting ont som är moraliskt dåligt? Nej, det finns inga moraliska värden. Och samma sak, objektiva moraliska värden. Och det blir ett problem. Att tala om ondskans problem när det egentligen inte existerar någon objektiv ondska är väldigt motsägande. Och även att man kan finna ständigt visdomar. Man säger, man kan finna visdomar i skapelse. Man kan finna visdomar i människans kropp. Varför vi har till exempel ett ögonlock. Varför vi har läppar. Varför vi har tunga. Varför vi har tänder och så vidare. Vi kan finna visdomar ständigt runt omkring oss. Men sen när det kommer till ondskans problem, så försöker man se att det inte, det finns inte en visdom bakom att den här ondskan existerar. Samtidigt som en ateistisk världsbild, så som Richard Dawkins tog fram det, så säger att det finns inget syfte. Det finns inte visdomar bakom saker och ting. Saker och ting bara är. Saker och ting kommer bara till utav en slump. Det är inte här utav en viss visdom eller inte en visdom. Till och med så att evolutionen är blind. Evolutionen går framåt. Men det finns ingen visdom eller ett syfte eller liknande bakom det. Så att sen ta upp frågan och säga varför, vad är det för visdom med ondskan, när man sett inte ens egentligen existerar visdomar, blir motsägande. Istället kan man säga att ondskans blir ett bevis för att Gud existerar. Jag tänkte ta upp det från olika synvinklar. Varför? En av de anledningarna är det moraliska gudsbeviset, som brukar nämnas utav flera apologeter och filosofer och liknande. Vad är det baseras på? Det är att man säger att om Gud inte existerar, så kan inte objektiv moral existera. Objektiv moral existerar. Därför måste Gud existera. Det är ett bevis baserat på två premisser och en slutsats. Om inte Gud existerar, så kan det inte finnas moraliska, objektiva och moraliska grunder. Men det finns det. Så därför måste Gud existera. Vad är det här betyder? Man kan säga som ateist att jag anser att den här saken är fel. Jag anser att till exempel det som skedde under det världskriget, att man utrotade folkslag och så vidare. Jag anser att det är fel. Men kan man säga att det är fel? Alla måste tycka att det är fel. I slutänden så går det bara tillbaka till människors egna åsikter. Du har en åsikt om det, jag har en annan åsikt om det. Men att ska jag säga att alla måste rätta sig efter någonting, så går inte det. Men när man tror på Gud och att det finns en laggivare som säger vad det är som är rätt och är fel, rent objektivt. Så här, det här är fel och det här är rätt för alla människor världen över ständigt. Det här är
si och det här är så. Då kan man gå tillbaka till en objektiv moral. Därför säger till och med Richard Dawkins att det är extremt svårt, eller väldigt svårt för en ateist att kunna försvara att det finns objektiv moral förutom på religiösa grunder. Därför finner man att många utav dem till slut säger att jag har svårt att kunna säga, till exempel han säger, Richard Dawkins säger, jag har svårt att säga att våldtäkt är fel, utan är moraliskt fel. Jag kan tycka det själv, men det är bara min åsikt i slutändan. Jag kan inte säga att det alltid är fel med våldtäkt. Om andra personer tycker det eller liknande så är det en annan sak. Och det här i sin tur, det öppnar upp dörren, en väldigt farlig dörr, för att ondska ska kunna ske. Så har man löst problemet med ondska när man säger att det egentligen inte finns någon objektiv ondska eller inte? Nej. Utan snarare så har man öppnat upp dörren. Men de flesta människorna, förutom de som är riktigt inbitna ateister, de tror på att det existerar en objektiv moral. De tycker att det här är alltid fel. Det här är inte rätt. Det här är rätt och så vidare. Vilket tyder på att det finns djupt inpräntat inuti dem att man tror på vissa moraliska värden. Att vissa saker är rätt och vissa saker är fel. Om de går tillbaka till sin ateistiska världsbild så kommer de däremot inte kunna förklara varför de egentligen tycker att alla borde rätta sig efter den här saken. Och det är särskilt viktigt i vår tid nu i Sverige när man pratar så mycket om olika normer och regler och så vidare som man ska rätta sig för efter. Men när det väl kommer till hur de ska kunna förklara det så går det bara tillbaka till personliga åsikter så om de är ateister. Därför säger den amerikanska filosofen William Lane Craig, han är professor inom filosofi. Han säger, även om lidande rent ytligt sett kan få en person att tvivla på Guds existens, så bevisar det Guds existens på ett djupare plan. Om en ateist tror att lidande är något ont som inte bör förekomma, så nämner man att det finns moraliska bestämmelser som endast kan existera om Gud existerar. Så tittar man rent ytligt sett varför det finns ondska här, så kan man känna, vissa personer känner, att jag kan inte tro att Gud existerar och låter det här ske. Men om man verkligen går djupt in i själva frågan så är det egentligen ett bevis för att man känner att den här saken är ond, att man känner att den här saken är fel, att det måste finnas objektiv moral som i sin tur tyder på att det leder till att man tror på att Gud existerar. En annan sak som jag vill ta upp, det är ett uttalande från Jean-Paul Sartre, som är en av de kändaste franska filosoferna, som var väldigt känd under 70-talet. Han ledde det som kallas för existentialismen, eller han följde existentialismen och kallade till den. Och han sa ett väldigt intressant, han var en av de kändaste ateisterna som levde på den tiden också. Han sa, existentialisten känner ett enormt besvär med att Gud inte existerar. För att när han inte existerar så blir det omöjligt att finna klara och tydliga grunder till moral. Det finns ingen omedelbar godhet, för att det inte existerar ett oändligt perfekt intellekt som kan tänka på det. Det står ingenstans att godhet existerar, eller att man måste tala sanning och att man inte får ljuga. Det här säger han som var en av de kändaste ateisterna i vår tid. Han tycker det var jobbigt att vara ateist. För man vill ju i slutändan ha moral. Och var ska han finna den här moralen? Det står inte skrivet någonstans att det här är moraliskt rätt och det här är moraliskt fel. Men det är någonting som man känner djupt inuti sig själv. En annan punkt som också tyder på, som också är problematisk för ateister, är att grunden i saker och ting är inte ondska och är inte att saker och ting är fel, utan grunden i saker och ting är att saker och ting är rätt, och ondska är ett undantag. Så tron på att det existerar objektiv ondska tyder även på att det existerar objektiv godhet, och det goda är det, och det korrekta är grunden. Den brittiska författaren och filosofen C.S. Lewis, som är en av de kändaste författarna i Storbritannien på 1900-talet, han var tidigare ateist och sen så blev han teist senare i sitt liv.
Han skrev om hur han gick över från det ena till det andra. Så sa han: mitt bevis mot Guds existens var att universum verkade enormt, grymt och mörkt. Men vad fick jag denna tanke om rättvisa och förtryck ifrån? En person kan inte säga att ett streck är krokigt om han inte känner till vad ett rakt streck är. Vad var det jag utgick från när jag sa att världen var orättvis? Jag skulle kunna frångå tanken att rättvisa genom att säga att det bara var min åsikt. Men då upphör ju min kritik mot Guds existens. Detta då mitt bevis baserades på att världen verkligen är ond på riktigt och inte att det går emot mina åsikter. Så att man dels känner till att det existerar objektiv ondska leder också till att man måste känna till vad det är som är gott. Och grunden är att saker och ting är korrekta och goda och inte motsatsen. Till exempel, folk brukar tala om att det är så ont att det har skett till exempel en naturkatastrof, en jordbävning. Där har dött barn, det har dött oskyldiga människor och så vidare. Är grunden på våran jord att det existerar jordbävningar eller att vi lever på ett normalt sätt? Jordbävningar är någonting extremt onormalt. Det sker väldigt sällan, i alla fall de här större jordbävningarna. De flesta av oss människor, vi lever våra liv och jordytan under oss står helt stilla. Och det sker inga jordbävningar. Eller till exempel man talar om sjukdomar. Att det är ont att människor får sjukdomar och så vidare. Det finns tiotusentals olika sjukdomar som man känner till idag. Hur många av dessa, och sjukdomar är ofta att någonting inuti kroppen inte existerar, inte fungerar som det ska. Hur många av oss är drabbade av dessa tiotusentals sjukdomar samtidigt? Oftast så är det vissa människor som får någon eller några av dessa sjukdomar. Och de allra flesta sakerna går rätt till i ens kropp och går inte fel till. Så grunden är friskhet från väldigt, väldigt många olika sjukdomar. Och sjukdomar är ett undantag. Varför är det på det här sättet i universum? Om universum bara är en slump. Hur kommer det sig att saker och ting går så bra? Hur kommer det sig att saker och ting är korrekta? Och att inte slumpmässigt ständigt skulle vara jordbävningar. Att vi ständigt skulle ha sjukdomar. Hur kunde kroppen av en slump se till att saker och ting skulle vara så friskt? Det här kan man använda som ett motargument mot ateister. Om ni ska komma med och börja attackera att man tror på Gud, för att de säger att det existerar dåliga saker. Okej, men varför är det så mycket saker som är korrekta? Om saker och ting inte sker i enlighet med skapares vilja. En tredje punkt som man också kan använda mot ateister är att mycket av det när man talar om ondska handlar om människans lidande. Att människor lider. Att den här personen har blivit skadad så pass mycket så att man lider. Skadad av en sjukdom, skadad av någon annan och så vidare. Att man känner av att man lider. Hur kan en människa känna av att man lider? Det går tillbaka till det nervsystemet som man har i kroppen. Som är kopplat till människans hjärna. Om man studerar bara lite grann, man tar lite generella fakta om hur nervsystemet fungerar inuti människan. Och hur människans hjärna fungerar. Så ser man att de skriker ut att de är skapade. Det här har inte kommit till utav en slump. Nervsystemet inuti bara våran kropp är hundratals, vissa nämner tusentals kilometer långt och skickar iväg signaler till hjärnan med en hastighet på vad vissa forskare nämner 431 kilometer i timmen. Du får ont här, bam, direkt så känner du att det gör ont. Det är inte så att det gör ont här, utan det är en signal som har skickats upp till hjärnan att det gör ont där. Och ska vi börja prata om hjärnan, hur komplicerad hjärnan är. Forskaren nämner att det mest komplicerade saken som existerar i hela universum är människans hjärna.
finns ingenting som är mer komplicerat än människans hjärna. Kan ni förstå? Det är kopplat på ett otroligt komplicerat sätt. Nervsystemet över hela vår kropp. Hur kommer det sig att vi får ont där? Vi får ont där. Vi kan få ont där. Vi kan få ont här. Vi kan få ont där. För att nervsystemet existerar överallt. Och kopplar direkt till hjärnan. 431 km i timmen så når det upp till hjärnan. Och man kan känna av det senare att det gör ont på det här stället. Om man tänker på det på det här sättet. Så tyder det på att vad? Det finns en skapare som har skapat oss. Skapat våran hjärna. Och skapat vårat nervsystem. Sista sak som jag vill ta upp gällande ateisters världsbild. Som sagt, ondska existerar. Det är ingenting man blir av med. Ondska existerar i världen. Så en person säger, jag vill inte tro på Gud. För att ondska existerar. Okej, man säger, okej. Försvann ondskan för att du sa det? Bara för att du säger att du inte tror på Gud längre. Leder det till att krigen som existerar i många länder upphör, kriminalitet upphör, att människor får sjukdomar upphör, att naturkatastrofer upphör, bara för att du säger att du inte tror på Gud? Nej, ingenting upphör överhuvudtaget. Du har bara förnekat någonting som är sanning. Och då måste du se saker och ting i ett större perspektiv. Man måste titta på själva huvudfrågan. Finns det bevis för att Gud existerar eller inte? Att det finns en skapare? Ja. Det finns enormt mycket bevis och det är det jag talat om förut. Och det finns så mycket saker som tyder på det. Så titta inte bara på den här frågan för sig själv. Utan titta på helhetsbilden. Så låt inte ett problem, ett känslomässigt problem som man har, leda dig till att förneka någonting som är sanning. Bara för att man tycker någonting är jobbigt. Att man förnekar att det existerar trots att det existerar. De har inte löst ett problem. De har bara förskjutit problemet. Och det är det som många ateister gör. När de förnekar att Gud existerar. På grund av vad? På grund av att de säger att det existerar. Ondska. Och om man också kollar på själva grejen. Om man är ateist. Om man ser den ondska som existerar. Alla dessa krig. Tortyr. Kriminalitet. Och många av de hemska saker som vi kan se runt omkring en. Det blir enormt mycket svårare som ateist att ta emot sån här information än vad det är för en troende. För en troende som jag senare kommer att tala om, tro på att det finns ett kommande liv där man kommer att hållas till ansvar. Tro att man blir belönad när man går igenom lidande. Om man är till exempel sjuk så blir man av med sina synder. Man har tålamod så man kommer upp i högre nivåer till Allah subhanahu wa ta'ala och så vidare. Det kommer upp en fråga, varför stoppar inte Gud ondska? Allt det här kommer senare, låt mig ta saker och ting steg för steg, inshallah ta'ala. Nu pratar jag bara om ateisterna, sen kommer jag prata om om varför Gud inte stoppar ondska och så vidare. Tayyib, så när man som ateist ser all denna ondska, till exempel nu, man ser att vissa människor, hänsynslösa diktatorer, de lever i lyx. Och de har det jättebra. De lever i stora palats och har det jättebra. Deras opposition som går emot dem. De fängslar dem. De torterar dem. De får bo i små celler där de torteras under marken. Och så här fortsätter det. 10, 20, 30 år så torteras de här människorna och har det hemskt där. Medan den här diktatorn, 30, 40 år så sitter han på sin tron och han har det jättebra. Sen dör han. Som ateist. Att ta emot den här informationen. Hur ska man se på det? Så som Richard Dawkins sa. Meningslöst. Skoningslöst lidande som vi ser runt omkring oss. Finns ingen visdom bakom det hela. Allting är bara helt meningslöst. Hur de får ha det. De kommer inte hållas till ansvars för det de har gjort överhuvudtaget. Och de som dör i de här cellerna ruttnar bort. Ingen kommer ihåg dem. Och sen tar det slut. Eller när man blir drabbad av en sjukdom. Om man är ateist. Man får ett dödsbesked. Man kommer lämna det här livet. Och det kommer ta helt och hållet slut. Om det här ska leda en person till att förneka Guds existens. Kommer det ta bort sjukdomen från en? Eller kommer det bara göra det svårare? Man kan inte få något hopp överhuvudtaget. Det finns inget hopp. Det kommer bara ta slut sen. Så det är ingen lösning att förneka sanningen. Bara för att man
har svårt att kunna förstå hur Gud kan tillåta det, att ondska existerar, och det gör inte saker och ting bättre, utan tvärtom så gör det saker och ting värre. Tayyib. Låt oss nu gå över till ondskans problem när man tror på Gud. Frågan om ondskans problem när man tror på Gud, den kan ställas på ett ytligt sätt och på ett djupare sätt. Vissa personer säger, hur kan Gud existera när det finns ondska? På ett sånt här sätt. Bara på ett ytligt sätt. Eller, jag tror inte på Gud därför att det existerar ondska. Om man rent logiskt ska titta på det här sättet, den här meningen som folk lägger upp, så är den motsägande. Och den är inte alls logisk överhuvudtaget. Att det existerar en skapare som har skapat universum har inte med ondska i sig att göra. Utan man måste sätta upp frågan i sig på ett mer logiskt sätt. Och det är det som Epikurus gjorde. Och det är det jag tänker ta upp. Så som man lägger upp man lägger upp det logiska problemet med ondskans existens på, i olika punkter. Man säger, om Gud existerar, punkt 1. Om Gud existerar så måste Gud vara allsmäktig, allvetande och allgod. Om Gud är allsmäktig så kan Gud eliminera all ondska. Om Gud är allvetande så vet Gud om att det existerar ondska. Om Gud är allgod så vill Gud eliminera all ondska. Ondska existerar, därför existerar inte Gud. Ser ni? Första, om Gud existerar så måste han vara allvetande, allgod och allsmäktig. Om Gud är allsmäktig så kan han eliminera ondska om han så vill. Gud, om Gud är allvetande så måste han veta om att det existerar ondska. Om Gud är allgod så måste han eliminera, vilja eliminera all ondska. Det existerar ondska, därför kan Gud inte existera. Om man tittar på den här frågan så ser man att det egentligen inte är en fråga som handlar om att det existerar en skapare eller inte existerar en skapare. Så att förneka att universum har en skapare bara på grund av det ondskans problem är inte korrekt. Och till och med en av de kändaste ateistiska filosoferna som brukar ofta ta upp den här frågan om ondskans problem, J.L. Mackey, han säger att man kan inte använda ondskans problem som ett motargument mot att Gud existerar. Utan det handlar om vad? Det handlar om ett problem som de här personerna har med att ena mellan vissa utav Guds attribut. Frågan i sig, om vi tittar på den första punkten, så går de direkt in och pratar om tre stycken utav Guds attribut. Och talar inte om att Gud har skapat allting. Utan förutsätter att Gud måste ha tre stycken attribut. Allvetande, allsmäktig och allgod. Problemet är här att man lägger upp frågan om ondska. Man talar om Gud. Och man går direkt in och talar om Guds attribut. Och tittar inte på alla bevisen som först existerar för att denna skapelse måste ha en skapare. Så att bara ta problemet ur dess kontext, hur hela kontexten, och bara titta på ett problem utan att titta på resten, det är problematiskt i sig. Som en person skulle säga, till exempel, att man bara kollar på att det existerar ondska i världen. Är det mer logiskt att det finns en gud eller inte finns en gud? Om man glömmer bort alla de beviser som tyder på att en skapelse måste ha en skapare, att findesignade saker måste ha en designer, att Gud besvarar ens åkallan, att mirakel som har skett och många av de här andra sakerna som jag nämnde och talat om när jag talade om beviser för Guds existens. Om man inte tittar på det, utan man bara tittar på den här punkten, så blir det problematiskt. Och det blir också problematiskt att när man talar om att Gud bara har tre stycken attribut här. Allvetande, allsmäktig och allgod. Vi som muslimer tror att Gud har många, många mer attribut än så. Man måste se helhetsbilden. Vi tror att Gud är skaparen.
Och det är han som har skapat allting och det är han som äger och styr allting. Och den som har skapat och äger och styr allting ska inte frågas om hur han styr i sitt rike eller sitt kungadöme eller vad man ska säga, i sin skapelse. Det är Gud som har skapat och det är Gud som äger och det är Gud som styr allting. Och därför kan han göra på det sättet som Gud vill. Som Allah Azza wa Jalla säger att i Koranen att han frågas inte om vad han gör, men de kommer att frågas. En annan sak som man inte lägger märke till, eller som man inte talar om i det här problemet, är att Gud är allvis, att Gud har visdomar bakom varenda sak som sker. Och saker och ting, visdomar inom saker och ting, kan vara direkta och kan vara indirekta. Låt mig ta ett exempel. Om man skulle säga nu att en person skär av benet på ett barn. Ska man säga att det är en ond handling eller en god handling? Och pappan är med och pappan godkänner det. Och mamman är med och mamman godkänner det. Det är inte konstigt. Varför? Det var en läkare som gjorde det för att barnen hade fått en så pass allvarlig sjukdom. Så att man var tvungen att amputera foten för att inte sjukdomen skulle spridas till resten av kroppen så barnet skulle dö. Och därför var mamman och pappan med på det. Själva saken i sig, att en fot amputeras, kan se väldigt ont ut och hemskt ut. Men det fanns en visdom bakom. Om man hör till exempel nu att det var några personer med pistoler i en förort, säger vi till exempel. Några personer med pistoler. De kidnappar en person, sätter honom i en bil, kör iväg till honom och stoppar in honom i ett rum och låser dörrarna. Om man frågar någon och säger, det här var ju någonting jättehemskt, det här är kriminalitet. Säger man, nej, det var polisen som grep en person som var kriminell. De hade på sig vapen och grep personen och satte honom i en cell för att han senare kommer att dömas för den saken. Saken i sig, om man bara hör om det och man ser inte helhetsbilden utan man ser bara saken i sig, några personer med pistoler har kidnappat en person och låst in honom och kidnappat honom och satt honom i ett rum. Det ser jättehemskt ut. Men det kan ju finnas visdomar bakom själva saken. Saker och ting, om man ser helhetsbilden så ser man att det fanns en visdom bakom det hela. Och det här var två stycken exempel på det. Problemet nu med ateister, när det kommer till den här frågan, att de inte har samma världsbild som troende. Och de har inte samma grundfilosofi, som man kunna säga, som troende. Vad är det jag menar med det? I en ateistisk eller materialistisk ateisters världsbild så existerar bara det här livet. Det finns inget liv efter döden. Många ateister utöver det är det som kallas för hedonister. Det vill säga att det stora syftet med livet är att man ska njuta så pass mycket som möjligt. Och de säger att så många som möjligt ska njuta så mycket som möjligt. Man ska vara en livsnjutare. Man ska njuta av det här livet, det enda livet som existerar som vi har, så mycket som möjligt. Det är det vi ska försöka utnyttja vårt liv med. Om man då ser att det existerar ondska i det enda livet som existerar, där vårt huvudsyfte ska vara att njuta så mycket som möjligt, då ser man det är väldigt hemskt. Det stoppar ju de njutningarna som vi vill ha. Vi vill ju njuta så mycket i det här korta livet som vi har. Så nu finns det ondska, det finns lidande. Och lidande är någonting som stoppar. Men ateister använder det här för att kritisera teisters världsbild, Guds troendes världsbild. Och då måste de ju titta på vilken världsbild vi har och vad det är vi tror på. Och vi tror ju att det finns två liv. Det här livet som vi nu lever och livet som kommer efter nästa. Och huvudsyftet med det här livet är inte att njuta så mycket. Huvudsyftet med det här livet är att vi ska leva upp till meningen med livet. Ser ni skillnaden? Och meningen med livet, för att man ska kunna leva upp till det, så sätts vi på ett test. Livet är en prövning. Livet är inte det enda livet som existerar, utan det här livet som vi nu lever i
är en prövning och det är nästa liv som man får belöning eller straffas om man har levt upp till meningen med livet. Så om livet ska vara en prövning, som Allah Azza wa Jalla säger: Tabarak alladhi biyadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa al-mauta wal-hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Att välsignad är han som har allting i sin hand och han har makt över allting. Den som har skapat döden och livet för att testa er vem som gör bäst handlingar. Om ett test existerar, kan allting bara vara bra hela tiden? Kan allting bara vara gott hela tiden? Det finns inga svårigheter, inga prövanden, inget lidande. Ingen ondska överhuvudtaget. Kan livet då vara ett test? Kan livet då vara ett test? Nej. För att man ska kunna testas med någonting så måste det vara svårigheter, det måste finnas prövningar och så vidare. Till exempel, tänk er nu att en person ska göra ett prov för att komma in på en militärutbildning, säger vi. Okej? Okay? Om man ska springa, då springer man på en hinderbana, man utsätts för, det är väldigt tungt, det är ett test, man blir prövad. Man får sova lite och så vidare. För att man ska bli testad och prövad om man kan klara av testet eller inte. Det kan ju inte vara allting är bara en dans på rosor. Då kommer man inte kunna veta vem det är som klarar av testet och vem det är inte som klarar av testet. Och eftersom man tror på att det förekommer ett nästa liv, och Allah Azza wa Jalla säger: "Wa nad'u mawazin al-qist li-yawm al-qiyamah, fala tudhlamu nafsun shay'a." Att Allah Azza wa Jalla säger att han kommer att sätta upp vågskålar på domedagen där människans handlingar kommer att vägas och ingen själ kommer att förtryckas det minsta. Man kommer inte att förtryckas i nästa liv. Saker och ting, ja. I det här livet så finns det vissa människor som förtrycker andra. I det här livet är det vissa människor som får lida. Men varje person kommer att få sin lön i nästa liv, vare sig man har gjort gott eller man har gjort ont. Tayyib. Nu kommer vi till den frågan som en syster nämnde här. Varför tillåter då Gud att det existerar ondska? Kan man svara på det på ett generellt sätt och på ett specifikt sätt. Rent generellt, så som jag tidigare nämnde, en av punkterna, därför att vi testas, vilket är syftet med livet. Så att vi kommer aldrig kunna testas förutom att det existerar ondska. En annan sak, att ondska leder till godhet. Att grunden till att det kommer upp många goda saker många gånger är att det först har varit någonting ont som har skett innan det. Så att en ond sak kan i sin tur leda till någonting gott därefter. En annan sak är, varför gör människor onda handlingar? Därför att människor har en egen vilja. Och att Allah Azza wa Jalla, Gud, har skapat oss med en egen vilja. Om vi inte hade haft en egen vilja hade vi bara varit robotar. Och alla ska bara göra samma sak. Men att Gud har skapat oss med en egen vilja, det är gott i sig. Men sen att människor missbrukar sin egna vilja till att göra dåliga saker, det är den saken som är dåligt. Därför säger vi muslimer att ondska tillskrivs inte Gud. Det Gud gör, Guds skapande i sig är gott. Men sen vad människor gör utav det här är, kan då vara ont eller så kan det vara gott. En annan sak är att när man ser ondska så kan de personer, eller man ser lidande, så kan dels den personen själv och andra personer känna av vilken lättnad det är att man inte går igenom det. Till exempel, ni vet alla att man uppskattar att man är frisk mycket mer efter att man har varit sjuk. Känner ni till det? Att man kan ha varit sjuk, till exempel, man har varit magsjuk och man har mått dåligt. Efter man är man har blivit av med sjukdomen så uppskattar man mycket mer att vara frisk. Hur skönt det är att vara frisk. Och så kan det vara på många andra sätt också. Eller kan vara med andra personer eller liknande. Att man uppskattar det goda mycket mer när man ser att det existerar någonting som är gott. Det leder också till att nya goda sidor kommer fram hos människor. Till exempel när någon person håller på att drunkna. Det kan leda vissa människor till att göra
en god handling till att vara modig och hoppa i och hjälpa den personen. Vilket är enligt en muslims världsbild är att den personen belönas av Allah Azza wa Jalla, av Gud. Och att det här är en heroisk handling, eller att man ser någon som har det svårt, vilket är hemskt. Så hjälper man den, man är generös och man ger välgörenhet och så vidare. Så lidande kan ta fram goda sidor från den personen som själv är med om det, eller från andra personer. En annan sak som islam också berättar om när en person lider är att det leder till att man blir av med synder. Vi människor hamnar i många synder, men när man lider, till exempel att man är med om en sjukdom eller att man lider av någon sorts form av skada som man varit med om, så blir man av med sina synder. Profeten Sassanum säger att det går så pass långt att man till och med, om man sticker sig i fingret, så blir man belönad, eller man blir av med synder på grund utav den saken. En annan sak som det leder till också är att vi som muslimer tror inte att vi lever i det här livet, och vi ska inte bli för alltid, och vi ska inte bli för fästa vid det här livet heller, utan vi ska längta efter det kommande eviga livet. Och när man ser lidande, när man ser svårigheter, man ser prövningar, så leder det till att våran vilja och längtan till det kommande livet stärks. En annan sak som det också leder till är att när folk är med om svårigheter, så leder det många gånger till att folk återvänder till Allah subhanahu wa ta'ala. Att man kommer närmare Gud. Och det är många som kan veta om den här grejen. Att när folk har blivit testade eller prövade, varit med om en svår händelse, någon släkting har dött till exempel, man har varit med om en svår sjukdom eller liknande, så leder det till att man vänder sig tillbaka till Gud, vilket i sin tur är ett viktigt syfte. Och att vi ska kunna komma närmare Gud, och det är någonting som är väldigt viktigt. Och det finns fullt med andra generella visdomar som man kan nämna i den här frågan. Okej? Och till exempel Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, han tar upp fullt med såna här liknande visdomar i sin bok Shifa al-Ali. En person säger kanske, okej, jag förstår att det kan finnas generella visdomar med olika saker. Men varför ska just den här personen lida? Varför ska just det här kriget ske? Varför ska just den här saken hända där? Och så vidare. Att tala om specifika händelser, det kan vara väldigt känsligt. I synnerhet om det är någon som är med om det. Till exempel en person kommer och säger, varför ska just mitt barn dö? Eller varför ska just mitt barn vara med om den här saken eller liknande? Och det är väldigt viktigt att om en person lider, om en person har det svårt, om man ska prata med den personen, så ska man inte sitta och prata som en logisk filosof med personen. Utan det är jätteviktigt att man visar varmhärtighet, medlidande, och att man verkligen känner med den personens svårighet. Men att man samtidigt, om den personen försöker använda det som något bevis mot Gud, så måste man kunna förklara det samtidigt på ett logiskt och ett eftertänksamt sätt. Så att man enar mellan två saker. Medlidande, barmhärtighet och vara en stöttande hand och hjälpa personen. Samtidigt som man ska då kunna förklara att det är inte så att vi människor kan känna till alla visdomar bakom allting. Vi kan generellt känna till att Gud har en visdom bakom allt. Det finns alltid en visdom bakom allting. Men just den här händelsen, jag kanske inte känner till. Jag kanske inte kan komma fram till en specifik visdom bakom det. Betyder det att det inte existerar en visdom bakom det? Nej. För att vi vet själva grunden. Grunden är att Gud har en visdom bakom allting han gör. Och då i sin tur så leder det oss till övertygelsen att bakom den här grejen finns det också en visdom. Jag just nu, idag, känner inte till den visdomen. Men i längden så kanske jag kommer kunna se den här visdomen. Kanske om 1 år, 2 år, 3 år, 5 år. Eller jag kanske inte kanske kommer vara med om den. Men det kanske kommer visa sig i framtiden eller liknande. Problemet är med människan att människans intellekt är begränsat på många olika sätt. Det fanns en professor i filosofi i USA som heter William Alston. Han sa att människans intellekt är begränsat av 6 stycken saker ständigt. Det första är lack of data.
Det vill säga att vi har inte kunskap om allting. Har vi kunskap om allting som sker i världen just nu? Vi har knappt kunskap om saker och ting som... Jag vet inte ens vad som händer i rummen som ligger bredvid. Jag vet inte vad som händer i lägenheten som är under mig eller lägenheten som är ovanför mig. Jag känner inte till allting som har skett i det förflutna. Jag känner definitivt inte till vad som kommer ske i framtiden. Vår kunskap är väldigt, väldigt begränsad. Problemet är att människan har lätt att kunna få högmod. Och tänka att människan har upptäckt så mycket och man känner till så mycket och så vidare. Men hur mycket kunskap är man egentligen har? Hur mycket kunskap, om vi säger att en människa skulle ha 1% av all kunskap om vad som sker i världen just nu. Jag snackar inte om vad som skett förr i din historia eller vad som kommer ske i framtiden. Just nu, 1% av allting som sker just nu. Då skulle han vara den absolut kunnigaste personen som existerar över hela jorden. Ta det ännu längre. Vi människor, man pratar om att människan tänker med det undermedvetna och med det medvetna. Vi vet många gånger inte om varför vi själva gör beslut. Vi vet inte om oss själva, våra egna känslor. Det är det när man till exempel studerar inom psykologi, psykoanalys och så vidare. Så kan människor känna sig deprimerade, känna sig ledsna och nere. För saker och ting som hände när man var barn. Som man har förtänkt, som man har glömt bort. Att någon var taskig mot en och gjorde någonting dåligt. Och än tills idag så gör man saker, man kan må dåligt. På grund av någonting som hände när man var litet barn. Och man vet inte ens om det själv. Vi känner inte ens till saker om oss själva. Så att säga, vad finns det för visdom just den här saken där? Det är väldigt svårt för våra intellekt är väldigt begränsade. En annan punkt som jag tar upp är complexity greater than we can handle. Att förstå sig på hur en situation fungerar kan vara väldigt komplext. Inte bara att vi har limiterad kunskap, utan även att en händelse i sig kan vara väldigt komplex. Det är många olika saker som spelar in. Man nämner, jag vet inte om ni har studerat någonting som heter chaos theory. Chaos theory är att väldigt, väldigt små händelser kan påverka någonting mycket större på andra ställen. Det är ett sätt att kunna räkna ut det. Det var ett exempel på det. Men det man nämner till exempel, det man nämner att en fjäril kan på ena sidan jorden börja slå med sina vingar och det kan i sin tur påverka händelser så att det senare blir en virvelvind på en annan del utav jorden. Om det här exemplet stämmer eller inte, Allahu alam, men det är någonting man brukar ta upp när man pratar om chaos theory. Butterfly exempel eller någonting som man tar upp. Att en liten händelse någonstans kan påverka en mycket, mycket större händelse senare. En liten händelse som vi ser framför oss, som vi inte kan se någon visdom i, kan leda till någonting mycket, mycket mer komplext senare. Han nämner också difficulty of determining what is metaphysically possible or necessary. När vi pratar om en annan person, en annan människa till exempel, så kan vi ha svårt att förstå visdomen i den personens handling. Okej? Okay? En person gör någonting, man fattar, man säger, det där var ju korkat gjort. Men egentligen så kanske det fanns en visdom bakom varför personen i sig gjorde på det här sättet. Det känner ni säkert till. Att någon gör någonting, man kan tycka det är dumt, men sen så senare så får man reda på att det var någonting vist. Det här handlar om människor. Tänk dig nu att man pratar om vad är det för visdom Gud har. Nu pratar vi inte om den fysiska världen, nu pratar vi om den metafysiska världen. Någonting som inte ens våra intellekt kan begripa oss på. Frågan om hur, när det kommer till Guds attribut, är någonting som våra intellekt inte kan begripa sig på. Nah, butterfly effect, precis. Zakarajer, att du la till det. Fjärde grejen är ignorance of the full range of possibilities. Att man inte känner till alla möjligheter som fanns i den här situationen. Man tänker att varför skedde det just på det här sättet här? Det borde ha varit så här istället. Vad vet du egentligen om vilka olika möjligheter det finns? Kanske det finns jättemånga olika möjligheter och just den saken som hände där var den bästa utav alla. Ignorance of the full range of values. Också att en sak, att säga att någonting är rakt igenom ont
eller rakt igenom gott. Och att man tycker att just nu anser jag att det är den här saken som är ont, eller den här saken som är gott. Men en person kanske inte vet vad som är bäst. Människor kan skilja sig väldigt mycket. Vad det är egentligen som är gott och vad det är egentligen som är ont. Och om man bara går tillbaka till sin subjektiva uppfattning om det, så måste man förstå att den subjektiva uppfattningen om vad som är gott eller vad som är rätt eller vad som är fel i olika specifika situationer är väldigt begränsat. Och den sjätte punkten jag tar upp är limits to our capacity to make well-considered value judgments. Att inte bara känna till vad som är rätt och vad som är fel, utan vad det är som bör göras för att någonting ska räknas som är rätt eller räknas som är fel, är också någonting som är väldigt begränsat. Det är saker och ting som är väldigt komplicerade. Så att säga och uttala sig att jag kan inte finna någon som helst visdom med att den här saken sker, så är man begränsad i sitt intellekt på många sätt och vis. Men nu talar vi om Gud, Allah Azza wa Jalla, som har vetat om allting som har skett i detalj. Allting som sker just nu och allting som kommer att ske. Hur komplext det är. Saker och ting som inte kommer att ske. Om det skulle ske, hur det då skulle ske. Och vad det är som är exakt korrekt här och vad det är som är exakt fel där. Så att en person med sitt begränsade intellekt ska gå emot Allah Azza wa Jalla, mot Gud, och tala om den här specifika situationen ser jag ingen visdom i överhuvudtaget, så har man lyft upp sig själv till en status som man egentligen inte förtjänar, som man egentligen inte har, utan man talar illa om Allah Azza wa Jalla baserat på sitt begränsat intellekt, sin begränsade kunskap, sin begränsade visdom. Om man talar om Allah Azza wa Jalla som är allvetande och har visdomar bakom allting. Då kommer vi fram till slutfrågan. Vad är då ondska? Ondska är saker och ting som sker i Allah Azza wa Jalla skapelse. Saker och ting som Allah Azza wa Jalla tillåter att det sker. Allahs skapelse eller Allah Azza wa Jalla handlingar i sig är inte onda. Allahs handlingar är goda. Det finns visdomar bakom dem. Det finns saker och ting som direkt kan man se att det finns en visdom i. Och det finns saker och ting som utåt sett kan vara någonting dåligt, men sen kan leda till någonting gott därefter. Och våra intellekt är begränsade att kunna känna till dessa saker. Jag hoppas att det här har kunnat ge en viss insikt till den här frågan. Och man kan som sagt tala om den mycket, mycket längre. Jag tänkte att kanske i sommar när jag kommer till Sverige skulle jag kunna ha en serie av föreläsningar som handlar om det. För det är, frågan om ondska är ett omfattande problem. Det kommer upp många sidofrågor. Jag försökte ta upp själva grundprinciperna i själva frågan. Men sen kan folk ta upp, jo men hur är det så? Varför är det så? Så kommer en sidofråga upp där, en sidofråga upp där. Det var någon som ställde någon sidofråga och liknande. Många av de här existentiella frågorna dyker upp. Men om man ska ta upp allting på en föreläsning så blir det alldeles för långt. Och folk kommer att tröttna efter ett tag. Så jag försökte ge några nycklar så att man ska kunna begripa helhetsbilden i det hela. Och kunna förstå. Och inshallah ta'ala så hoppas jag att det gav en viss insikt i den här frågan. Och att folk som har tänkt på den här frågan kan få en viss svar. Och om personer har varit ateister liknande, att jag kan ge svar på deras frågor.